Välkommen till Hanky Nytt. Mitt namn är Martin Johansson och med mig har jag... Som ni hör är det Meral Tansman som är i studion. Välkommen hem till Sverige. Hur har du haft det i Bodrum? För det första, jag var inte i Bodrum, fattar du det? Jag var i Tyrkbäcke. Men det ligger typ så här 40 minuter ifrån, så skitsamma. Ja, jag har inte skitbravit för dig då. Ja, sen då. Aha, just det. Jag kommer inte ihåg, alltså, det var helt sjukt, Martin. Alltså, du förstår inte. Jag försökte såhär prata med Alexander Erik i telefon. Jag var okontaktbar, för jag var så jävla full. Hur kan en vanlig dag i Turkbukö se ut då? Ja, men alltså så här var det va. Vi levde high life, förstår du? Det var bara massa rika turkar. Alltså, inga fick komma in på området. Paparazzi-fotograferna åkte med båtar runt omkring och fotade mig. Det kan man allt här som från Sverige. Man gick upp 12 på dagen. Klockan 1 tog jag min första drink. Den fortsatte till 3 på natten. Det var den där matteräkningen jag gjorde på hela kvällen. Fattar du det? Så att, jag åt ingenting. Varför tror du att jag är så jävla smal eller? Jag klädde av mig hela tiden för att få länkningar. Inte fan gick det bra. Den där fittan så väl gick om mig. Fattar du hur det kändes? Ja, nu när din blogg inte går så bra kanske du är sugen på att komma till Hanky. Vadå inte så bra? Vad snackar du om? Ja, skitsamma, om du kan ge mig pengar så flyttar jag gärna. Nej, tyvärr inga pengar, men du kan få döpa din blogg till Highlife om du skulle vilja. Jag vet inte, du är lite skum tycker jag, så att jag vet inte hur jag ska göra det. Träffade du några män nere i... Jag knullade som utav helvete. Vi åkte på båtarna runt omkring och det var så jävla mycket sprit och sex och bra musik och magdansöser och jag är så jävla brun så att vad fan, skitsamma liksom. Jag är ingen hora. Så du hora på pannan eller? Står du hora på pannan eller? Nej det gör det inte, men jag knullade som utav helvete. Exakt. Ja. Men kan du ordna press till mig så blir det skitbra. Ja, om du bloggar på Hanky. Oj.